Det blir Luigi. Okej. Okay. Mm. Så. Så ja. Då vi Biri mot STIG, Kazuya, Luigi. Ja, första gången jag ser den här. Allt jag kan se det just nu. Så. Ja. Innan igår så har Biri inte kört någonting offline typ på ett år, sa han. Ja. Och han har definitivt inte spelat Luigi online. Nej. Men han tyckte det kändes bra. Kan man se som med? Hej, Matt. Kom till. Båda de här karaktärerna gillar att vara nära varandra. Och så har de typ båda 0-1. Luigi, oh, okay. Ja. Luigi mot Luigi. Jag tror detta kan gå hur som helst. Ja. Inte sett. Men nu har Kazuya Rage. Han fiskar efter Grave så han kan döda. Ja, det kommer. Ja, den kommer. Ja. Det kommer, ja. Det är allt man väntar på när han blir rädd. Ja. Och nu kommer den. Luigi kanske vill hålla av snart. Jag tror inte han vinner. Approachet. Nej. Alltså, in theory kan ju Kazuya crouch, heter det. Den här, den där som han gör som är invisible. Man kan ju ta sig förbi allting nästan. In theory. Men det är jäkligt svårt. Så jag förstår om det är läskigt att bara liksom gå och approacha han. Ser du någonting? Ja, jag ser den. Det är lite tydligt. Ja. Biri har tagit 111% innan han tog första stocket. Ja. Det ser väldigt läskigt ut nu. Ja, får han grab då? Ja. Oh. Luigi. Oh, shit! Han går för akten. Oh, okej. Okay. Kazuya är så pass tung så jag tror han visste att han inte dog där. Ja. Han hade inte rätt där alltså. Små bett och fylla. Nej, kanske inte hade. Jag tror inte det. Jag vet inte hur tungan är. Oh. Han klarar ut stuckigt där med electricals. De blir ju har kört något mot någon kasse igen. Det är hans första gång. De körde nog igår säkert. Ja. Någon gång. Men sen innan, jag vet inte. Nej. Säkert inte. Om jag får gissa. Jag har inte sett Biri mycket i svenska Discorden heller. Alltså inte i matchmaking eller vad. Detta gillar han ju, tror jag. Har någon back eller? Mm. Jag kanske gör det. Oj, den gör ingenting mot honom. Nej, blankar bara. Detta gillar inte jag från Biri. Alltså så fort Kazuya kommer upp på banan så springer han till mitten och ger stage control. Mm, ja. Ja, jag kan inte uppföra med den nu. Oh! Ja, man kan slå den här tecken. Ja. Men vad är det där? Är det heavy armor eller? Side B. Det känns som det är percent dependent eller någonting. Jag tror inte side B har någon armor. Är det så? Tror inte det? Kan den slå viss? Vi får se hur mycket. Han kanske inte har någon armor nu. Tror inte det? Nej. Oh, oh, missa där. Ja, bra spacing. Mm. Han är en spark ifrån att dö. Han får dashtacken på stage control. Tappar den direkt. Och Luigi kan inte göra den här till bäst. Aj! Oh, men han missar på det. Oh, han går för det igen! Det var Kazuyas... Han missade väl inte att han vände sig om. Ja, jag kommer inte ihåg exakt hur det var. Väldigt nära. Elias. Ja, ska vi spela? Jag möter Rangers. Ja, ni är på skriven. Okej.
Okej. Okay. Okay. Kommer han gå för den där när han missar? Okay. Han fick nästan 50% på det. Okay. Hit up, hit up there. Du gillar den här lilla banan. Ja, då tar jag make a sense. Han dödar mycket också. Det är kanske i och också. Men... Mm. Och Stig chillar. Det är det mesta. Vänta på att Luigi ska springa in i något. Mm. Det är, han gjorde cyber till den, men kanske den slog den. Ja, det är ingen arm. Confirm. Ja, det kommer en equalizer där. Oh, oh, han får det. Men han missar. Att jag... Ja, han landar med down the. Den är så lurig. Ja. Den är så stor, känns det. Den tar den ur luften så länge till. Ja. Kommer han dö. Han matchar för sin liv. Oh. Han har missat allting. Det är bara att ta sig på stocken. Ja, den kommer igen. Inga sidebitar. Nej. Punchar på den här. Biri gillar att kalla den stockholmaren. Springa till Ledge och smäta. Det är så bra med Luigi också. Ja, det är bara kasta ut Smash. Finns det ju Smash 4 med Mario? Du går att smasha. Ja, ja. Det är fortfarande lite så. Men... Oh! Andrews läste en hitbox. Ledde till massa stages på det. Nu ser du, han springer tillbaka igen och ger stage control. Man vill ju ha liksom ground room och jobba med liksom kassor. Man vill ju att han ska whippa ni känner någonting. Eller att han whippa något. Ja, då är det inte bra stället vi hör. Ja. Det är ju det han gör nu. Kanske jag försöker få en rage grab. Ja. Ja, det kommer inte. Han bara går lite längre. Det är ändå rätt helt. Idiot smash så här. Ja. Han vill ha killen nu. Just the time. Jag tror inte han menar att få upper då. Det är nog en nej. Han bear där nu. Men det är... Nu kommer han. Okej. Det är Luigi like. Nej. Ingen av dem. Oh! Han fick det. Falco tog det. Oh! Det är lite läskigt att gå på grabs mot de här gubbar som suger eller photos. Ja. Stig, stig. Han står och skiter och lasar liksom. Han väntar på rullen. Okej, okay. Ja. Du håller Stig på att slänga ut massa odödliga. Oh shit, den spiken! Biri tar det. Det där var sjukt. Det var klart. Oj, oj, oj. Han coverade verkligen bara... Han coverade verkligen bara sidebeam och han sackade. Liksom mitt i attacken, det var så jäkla clean. Det blev lite greedy där med odödliga moves som har alldeles för mycket lag i neutral. Ja. Stannar han offstage då blev fannet för. Men det började, det hela började med att Luigi fick en, eller Biri fick en dash attack och sånt. Ja. Jobbar han med det så dödar han. Han var på 33 eller någonting. Okej, okay, jag kan väl inte uppspela efter han har såhär bet. Nej, det kan därför han inte kommer upp igen. Han är ju freefall. Ja, han kom ju upp med dubbel double jump, men han hade ingen uppe kvar. Var inte det uppe? Nej, double jump. Ser väldigt lik ut. Typ lika hög. Men jag blir osäker på om du blir slagen med Biri. Du har ingen... Nej. Så, ja. Jag har bättre stöd för Biri när han har en momentum istället för den här. Jag kan bättre han också. Det känns... Jag tror du han double jumpar innan han sidear igen. Ja, det kan ha varit det. Jag kan inte annan. Jag
Trollhättans gatan där ut och kallar jag har raid och letar efter grabs. Oj! Den döda! Jag tror han backar, han är lite rädd för det. Jag tror att jag whiffar någonting. Jag tror han måste ha tappat raiden där själv. Oj, läskigt! Det har varit en dans mot längre. Ah, det var uppsmack. Okej. Det är lite av skit. Såg inte ens. Jag såg inte vad som hände. Jag trodde inte jag dödade han först. Det blir så tydligt. Han får grabba. Ah, det måste ha varit fel. Fat fingers. Okej. Han dog inte. Man glömmer att det är fyra av det. Alla glömmer det. Ja, let's go! Nice! Doink startar. Percy's start. En vinst. Jag glömde att detta är ju bäst av tre. Ja, det lär sig början här bara. Det är en gång släppt det här. Att den uppe är missad. Hur nära måste fienden eller motståndarna vara för att den ska sätta rätt? Nej. Det kan kännas som att den är skitstor liksom. Han rullade igenom gräven. Det var väldigt kul. Han fick där var någonting. Det måste vara grabben. Han STIG gör den lite för rosta nu så Biri är med på det. Åh nej! Ja. Han missade den. Och han fortsätter. Ja, till Shuriken. Men fel timing så det levde inte till någonting. Kanske jag kan inte riktigt gå av heller. Göra sånt. Går det med honom nu? Ja. Eller han kanske kan downa. Downa, det är inte det lätt när man ser det. Fast då gick det med detta. Man kan gärna få sin wave så att man... Ja, det är om 10% va? Väldigt bra. Här kommer den. Här kommer den. Åh, Biri! Upsmashet. Åh, han fick den! Får han den. Wow. Han död kan jag se. Bra spelat av Biri. Snyggt av Biri. Bra som klart skjuten. Jag har inte... Snyggt in!